Nej men tjenare, välkommen tillbaka till Kingdoms and Castle. Sist så byggde vi den här muren, eller den är inte riktigt klar än. Men den kommer bli klar idag, för den har jättelite kvar. Vi kan till och med spola fram här. Vi har en drake i närheten, men vem fan bryr sig om drake egentligen? Så det vi hade planerat att göra nu, det är att vi hade tänkt att ta och bygga muren runt hela skiten. Så jag tycker vi bara direkt drar igång, vi har jättemycket sten. En sak jag tänkte på också. Som är ganska bra. Vi har ju bara plats med 1070 sten typ. Varför gör vi inte ett stenförråd till? Typ här borta eller någonting. Bara gör ett stenförråd. Eller vi borde göra den här borta där vi bygger för tillfället liksom. Vi tar en stockpile här. Sådär. Och så tar vi och gör att den bara är för sten. För vi kommer ta och bygga hela vägen här. Så den kommer vara någorlunda nära hela tiden. Och den är inte riktigt i mitten, men den är ganska i mitten. Bara så att vi kan få upp mer sten åt gången, så vi kan bygga mängder åt gången istället. För det hade varit så jävla mycket godare. Men under tiden den fixar sig där, så kan vi ta och börja bygga pirer här borta. Let's go. Men så fort, alltså. Jag hatar de där vikingarna. Okej, spola förbi dem. Okej, så. Vi låter vikingarna komma och sen när de väl har dratt, då börjar vi bygget. Jag lovar att det är så fort de hittar en väg in, då kommer de ta den vägen. Så fort den här muren är klar, då kommer vi inte kunna ha några vikingar överhuvudtaget. Jag tror att det är så spelet är programmerat. Så vi kommer bryta själva spelets logik i princip. Okej, vikingarna är borta, då tar vi och bygger pirer. Okej, har de byggt den här? Det har de. Okej, bort med allting annat än sten. De har redan börjat lägga grejer där. Kan vi inte tumma den här på något sätt? Det viktiga är ju att få ut pirer fort och sen få mur på dem fort. Ja, där gick mitt väckningsalarm. Jag ska vakna nu. Jävlar, nu har vi mycket personer. Vi kan ta och köra lite festivaler för att vi har inte tillräckligt mycket personer för sängarna. Så om vi kör festivaler, de kanske inte stannar. Men det gör ingenting, för vi behöver bara deras hjälp till muren. Så länge de kommer hit så kommer de kunna hjälpa muren. Just nu har vi alla de här gubbarna som är här, de är arbetslösa liksom. Så de är skitglada för att de fick jobb nu. Jag funderar på, om jag bygger en sån här forester typ här borta. Då kommer den skapa träd åt det här hållet, va? Om det finns plats. Vilket betyder att jag kan skapa en forester åt andra hållet. Så egentligen, rent tekniskt sett, så kan du kan skifta hela skogen till ett annat ställe. Så länge du har en forester. Du måste ha träd för att göra en forester. Men om du kan göra en forester, så kan den skapa träd längre ifrån. Det går bra boys. Kämpa innan nästa vika kommer. Måste finnas någon slags timer. Men vi kan ju ännu högre än det här förresten. Jag vet inte om jag sa det sist. Det här är inte högsta. Det här var bara så högt jag vågade göra. Så det går ju högre. Det är helt sjukt. Jag vet inte hur högt det går att göra, men vi får lära testa det sen. Vi vill ju ha så hög mur som möjligt. Jag vet inte om vi vill ha så hög mur som möjligt, för att den här muren är jävligt hög. Om jag sätter typ ett Archer Tower här på, hur långt kan jag skjuta då? Ja, till skillnad från den rangen, eller till skillnad från den här rangen, så kan jag skjuta den rangen. Jävlar. Om vi kör ett Ballista Tower. Holy shit! Istället för den så kan jag skjuta så. Det här behöver vi typ. Vi behöver typ högre murar. Om vi bygger skithöga murar, då kommer ju bara listat här och kunna skjuta till i mitten av vårat ställe liksom. Så kommer en drake och precis lyckas ta sig igenom, vilket den inte borde kunna göra, för att vi kommer ha mur runt hela och ballista towers runt hela. Men om på något sätt hade lyckats komma in på något sätt, så hade du ändå kunnat skjuta igenom hela lägret. Bygg, bygg, bygg boys. Under tiden jag gör det så har vi jättemycket tools, och det betyder att vi kan ta bort stenar. Så typ den här stenen här var ju en stone available for quarry. Men vi har ingen plats att quarry den, för att det finns stenar i vägen. Så vi behöver en industry block, eller en removal, stone removal. Så där, så vi kan ta bort dem. Här har vi, är det en sten? Det är bara en vanlig sten. Varför tar vi inte och sätter en till quarry på den? Där har vi järn bara. Den järngren har inte två på sig, men vi behöver inte mer järn. Vi har så mycket trä. Jävla träförråden, helt fyllda. Ornaments, vi behöver aldrig producera ornaments längre. Bort med ornaments. Hur mycket ornament som helst, bara ta upp plats i storage. Gött! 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 Dragon sighted! Ingen bryr sig om en drake nu för tiden. Oh, det här var mycket unusable stone. Kolla här! Det här är en sak jag är nyfiken på. Draken kan åka igenom väggen. Okej, då var jag inte nyfiken på det längre.
Jag tänkte bara, muren kanske kan hålla borta drakar också. Det hade varit så jävla coolt om de bara åkt rakt in i muren och dog typ. För det var ingen idol-snubbar, vi behöver mer festivaler så folk kommer. Festivaler, kom hit. Hjälp till med vårt arbete, för det är det vi vill. Typ. Yeah, vi är idol-personer. Get. Alla är hungriga. Det är lugnt allesammans, så fort den här muren har kommit igång, då kommer jag ta och satsa full out on mat. Ni kommer få det bra här inne, okej? Okay? Jag sa ju att den här muren var lite som Attack on Titan. Det roliga är att vikingarnas stora gubbar är ju som Titans. Så det är verkligen precis som att vi vill bara hålla undan, eller vi vill hålla borta vikingarna, det vill säga Titans, med en jättestor mur. Det är verkligen så här precis samma. Till och med låten låter som den ju. Det lät värsta som den de första, alltså de 10 sekunderna. Jag orkar inte. Jävlar vad likt det var. Åh, kan de gå igenom hörn men de kan inte gå igenom mur? Jo, här går de ju rakt igenom muren. Vi snabbar att få upp sten. Vi får upp sten för snabbt. Jag är ganska dum ändå. Jag kom på att, alltså varför bygger jag inte bara fler piers och slösar bort alla personer som bygger på dem? För att, alltså det går ju snabbare för att vi har idol-personer. Och så fort de är klara med en pier, då finns ju de personerna som byggde den pieren lediga till att bygga mur. Det är egentligen dumt av mig att vänta. Jag borde bara bygga så mycket smör för att det går mycket snabbare. Åh, jävlar vad mycket folk! Det verkar som att de gillar att gå ut ur det där hörnet alltså. Jävlar vad mycket sten de har plockat. Alltså vi har redan kommit hela den här biten. I princip. Alltså det är ju hälften av hela skiten nästan. Så fort vi har kommit hit bort så är det hälften. Den här muren ska bli klar. Mitt folk ska bli räddat från allting. Både drakar och pirater och allting. Sen kommer vi bara behöva fokusera på ekonomi. Och bygga vårt ställe grymt. Så att vi kommer fortfarande behöva hur mycket sten som helst. För att göra pirer över allt vatten som är på insidan här. Jag tänkte att jag hade kunnat göra så här. Att jag kör byggnad ett steg in. Och så har jag vatten på helt omkring här. För det betyder att alla hus får en havsutsikt. Och det gillar de. De har havsutsikt och får de +8 i happiness. Så vi kommer ju att varenda hus har en havsutsikt. Och sen på andra sidan kommer de vara kopplade till vägen. Och sen på andra sidan vägen så kommer vi ha typ kyrkor och allting sådär för att matcha allas behov. Dragon. Okej, gutt. Så att vikingar antagligen inte kommer komma på ett litet tag. Den åkte rakt igenom min mur. Alla drakar åker rakt igenom min stora mur. Det är asgött för att vi får verkligen sten lika snabbt som vi behöver det. Oh, allow tools for foresters behöver vi inte tools på. Än, i alla fall. Så vi kan ha det på quarries och mines. Bara. Det är ganska coolt. Piotr Kukibinski, 24 years old, sees a dragon. Okej. Okay. Ibland så måste man se en drake för att förstå vad livet handlar om. Vi klarar nog av att bara fortsätta bygga hela tiden tills de kommer redan igen. Och där kom de. Så, japp. Yep. Nu ska vi se, vart är de någonstans? De kommer här borta. Så vi har en liten stund på oss. Vi får se om de dör innan de hinner komma dit. Om de inte dör innan de hinner komma hit så... Jag tror att det mesta här är nog nästan klart. Va? Skojar de eller dog de så snabbt? Alltså jag trodde att de här var så här liksom så här mäktiga vikingar liksom. De är ju klena som fan och dör ju fan på ett skott. Ja, men där var ju vikingarnas attack så att då tar vi och bygger 1000 pirer till. Så nu jävlar, nu kommer det komma gubbar här. Här kommer de! Jag vill verkligen att armament ska ligga där för att det tar upp jättemycket plats. Den här är typ bara armament. Vi tar demolisher. Ja, men då lägger sig armament där så. Ja, just det. Det gör ingen skillnad. Åh, fast gör jag en stockpile till armament så kommer de flytta det väl? För de har bara ingen plats att vara. Det är därför de ligger där. Vi bygger en stockpile till armament ju. Någonstans här borta. Där vi inte behöver något nätpiss. Åh, shit, stenar. Oh yeah! Oh yeah!
Oh yeah. Oh yeah. Här borta hade vi också stenar. Oh shit. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. För så fort vi bygger en stockpile så kommer det vara 10 pers här som vill göra allt i sin makt för att få ornaments dit. Och där var den igång. Bort med allting förutom ornaments. De här snubbarna som springer här, de går och hämtar allting, alla ornaments som finns överallt. Och det ligger tydligen ornaments också i de här liksom, helt fyllt. Så de kommer antagligen plocka dem först. Men sen efter det så kommer de antagligen springa hit bort. Märka att ornaments ska inte ligga på den här. Och ta det, de ornaments där. Här har vi dem. Alla hungriga själar som jobbar. Går de och plockar det från den här? Yes, det gör de! Min teori fungerar. De går och plockar ornaments från den här. Härligt, det är fan värt 10 pers. Så fort de har plockat alla ornaments, vi producerar ju inte några mer över någonstans. Så fort de har plockat alla så kommer vi... De producerar ornaments! Det ska de fan inte göra. Vad fan har de på med? Dum huvud. Vi måste kolla igenom alla såna här ifall de producerar ornaments eller inte. Så nu i alla fall, och den här är också fylld med ornaments. Alltså. Bort med det. Vi har 500 jävla ornament. Vi kan bygga en armé som är större än hela landet. Kan man inte döda av armén? Alla ska ha rätt till en mur. Shit, alla är fan klara. Vi har inte många idolpersoner, festivaler för att få hit idolpersoner så länge. Så, nu har vi 160 pers som är redo att arbeta för oss. Och en drake som är redo att dö för oss. Och där drog draken. Jag kommer ihåg en gång när pirer var hur dyrt som helst. Det var typ att vi var tvungna att samla hur länge som helst för att bara bygga en enda pir. Eller till exempel när murar var så jävla dyrt att det var liksom... Du var tvungen att samla hur länge som helst för att få ut en murens. Kolla här i början liksom. Här är första delen. Vi hade ju den här muren runt här. Och den var så jävla jobbig att bygga för att det var så jävla mycket arbete att bara bygga upp lite grann liksom. Nu har vi byggt hela den här jävla muren runt nästan hela stället nu. Liksom på... Var det gått 40 minuter? Vi har gjort hela 40 minuter. Det är helt galet. En sak som är lite kul också med det här spelet är att det här är egentligen inte hur det ska se ut. För att så fort jag startar spelet så stängde jag av en grej i menyn här. Så det finns faktiskt graphics, show clouds. Den var igång i början. Så egentligen ska det se ut så här. Att man ska se moln skapas i luften så här. Och sen när du zoomar in, då försvinner molnen. Jag förstår vad de liksom vill göra med det, men jag tycker bara det ser jättejobbigt ut när det är moln överallt. Det här stället kommer fan vara Ornament Palace alltså. Vi är snart runt hela vägen. Det kommer verkligen inte gå för dem att någonsin ta sig in igen. Och om vikingarna verkligen bryr sig någonting om att försöka döda oss, då borde de göra det just nu. För nu är deras enda chans att ta över vårt ställe är nu. Så fort vi sluter den här väggen, då är det kört för dem. För alltid. De kommer aldrig kunna någonsin släppa av sina gubbar någonstans. Och de kommer antagligen aldrig någonsin komma igen. På grund av att de kommer märka att vi kan inte släppa av våra gubbar någonstans. Och så kommer det vara för alltid. Innan har varit så här, ja, det varit lite hål i muren och så här vidare och saker liksom. Men nu är det, alltså jag kan inte bygga längre än så här. Det går inte att bygga längre ut än så här. Så nu är deras sista chans. Det här är enda chansen de har att kunna fixa detta. Om de inte gör det, då är det kört för dem. För resten av livet. Vikings! Shit, de lyssnar vad jag sa. De kommer här. Det enda stället vi inte har mycket firepower. Okej, vi får se vad de gör. De är många också. Vi måste nog uppehålla arbetet. Så måste vi nog ta det alla de här. Jag vet inte om de kan ställa sig på såna här som är trasiga. Eller som inte är påbyggda än. Men jag tänker inte ta chansen. De ska inte få komma in. Och allting lägger sig i vattnet där redan. Så vi kommer ju lugnt kunna ha det här i sikt. Vi ser vart är de någonstans där. De är många. Vi kommer behöva ta bort det. Fan. Den tror jag nog inte jag behöver ta bort. De här behöver jag ta bort.
Det där är nog allting jag behöver ta bort, tror jag. Jag tror det är okej om det håller på att byggas på, liksom. Kolla, det verkar så. De vet inte riktigt vad de ska göra. What? De lyckades släppa ut det? Nej, eller va? Vad fan håller de på med? Jo, de släppte ut och sen gick in igen. Oh! De planerade att släppa ut sina trupper där, men det fanns inte land där längre. Och då kunde de inte göra det. Så de gick in i båten igen. Kolla! De tänkte gå ut där, och de tänkte gå ut där, men det fanns ett land. Så det är förprogrammerat vart de ska gå ut. De vet redan vart de ska ta vägen. Om det stället inte finns längre, då kommer de inte kunna göra någonting av det. Alltså det känns som vi mer och mer lär oss liksom vad deras hur deras programmering är liksom. Nu är det bara att ta och bygga tillbaka alla de här. Allt material ligger ju redan vid docken, så det borde gå extra snabbt. Och nu kommer inte de komma på ett tag, så antagligen så lär vi bygga ta klart muren nu. Det var mer gubbar. Vi tar och håller lite festivaler. Sista piren. Där var den sluten. Fast nu måste det bara byggas upp också. Okej, så nu är i princip muren klar hela vägen runt. Jag kommer ta och bygga den här högre, men inte just nu. För att vi har ett viktigare projekt att göra just nu. Och det är att vi ska ta och bygga pirer runt om hela här. Inte yttersta kanten, men vi ska göra det runt precis efter den yttersta kanten. Så att vi kan bygga hus runt hela alltet. Och det kräver ett jävla arbete det också. Så att det är bara påbörja här alltså. Men vi kommer vara helt säkra, så jag kan göra vad fan som helst under tiden. För att det finns ingenting att oroa sig för. För att det kommer aldrig någonsin komma vikingar igen. Vi har utrotat vikingarna helt enkelt. Vi har utrotat vikingar. Hur fan låter det ens? Alltså vi kan riva murarna här inne nu. Jag har ingen idé att ha dem. Vi låter Ballista Towers vara kvar så länge som vi behöver dem. Det här gör det mycket lättare för de gubbarna också att bygga själva pirerna och grejer. Går mycket snabbare för dem. Behöver inte simma lika långt ut och så vidare. Ja just det, vi nu river till och med muren till det här stället. Men det gör ingenting, för vi kommer inte ha det här stället längre. Alla hus kommer vara lika mycket värda i den här staden. Det kommer vara lika gött för alla att bo i den här staden. Vad naket det ser ut nu. Men där har vi det i alla fall. Så! Där var detta avsnittet slut. Jag vet att det blev väldigt mycket murbygge detta avsnittet. Men det är lite det som är poängen nu. Men däremot, nästa avsnitt så kommer det bli mycket, mycket mer ekonomi. Och vi kommer också försöka bygga mängder av hus. Försöka få vår stadsplan rätt. Och om fan inte har hållit ögonen öppna. Så är vår stadsplan helt enkelt att ta och bygga alla de här husen. Där folk bor är att bygga runt hela alltet här. Och så har vi en vattenflik här så att de har utsikt till havet, vilket gör att de blir extra glada. Som till exempel den här snubben här. De får plus 8 happiness. Och det kanske inte är mycket, men det är lika bra att köra på allt liksom. Innanför det så kommer vi ha typ kyrkor och bibliotek och town center och så grejer. Bara för att få hushållen så glada som möjligt. Innanför det så kommer det antagligen vara massa farmer och grejer. Farmerna kommer behöva vara lite överallt, med tanke på att de måste vara där det är fertility helt enkelt. Och sen själva mines också måste också vara exakt där de är. De går inte flytta på något sätt. Och sen i mitten kommer det nog vara alla stockpiles och allting sånt här. För att det ska kunna nå ut till staden på bästa sätt helt enkelt. Så det är vad jag har för plan just nu. Och i nästa avsnitt så kommer vi antagligen komma en ganska lång bit på den planen. Med tanke på att muren tog ungefär 50 minuter att göra klart i detta avsnittet. Om ni inte vet det än heller så spelar jag in ungefär en timme och sen klipper ner det till ungefär 15, 18, 20 minuter. Så det är en del spelande under tiden avsnittet går helt enkelt. Även om avsnittet kan bli kort ibland. Det betyder bara att jag har gjort mer behind the scenes i princip. Men i alla fall, om ni gillar detta avsnittet så tumma gärna upp det. Om ni inte gillar det så tumma gärna ner det. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Och hej då.